Åh, snett. Dra på då. Oh, snyggt. Det är bra. Det är bra. Vem är det som gör mest? Granat, mittback. Tvåan. Ja, på dem nu. Det ligger ner.
var bra. Han ligger för långt ner. Ja. Det är riktigt passen. Det är ett hoxlum. Oh my god. Oh, fick jag räddning tåspetsen. Yttersta tåspetsen. Oh, shit. Jag var otäckt slagen. Men de har, varför har de ingen i främst då? Eller har de? Vet ej. Vi måste vänta de lägena. Jo, det är riktigt. Där ser det ut. Bra. För långsam ute. Jättemycket ute. Det är mycket hårdare. Bra Filip. Nej. Men du kan inte säga kolla ut och spela. Få jogga lite. Ja, det stämmer för sig. Nu måste jag gå in ordentligt. Om ni tittar på vad Rita på tavlan så ska ni bara tänka lite själva om ni ska röra er killa. Innan de låg inte nu. Måste sitta i den här positionen. Ja, lite. Ja, taktiskt, ja. Oh my god.
Så lugn och fin. Så så. Det finns inte självförtroendet riktigt hos våra killar. Jag har haft lite otur och lite resultat. Ja, det var det bra också. De är mer resolut i spelet. Men de kan ju, killarna kan ju spela, ser man ju. Ja, ja. Mm. Det handlar mycket om själv. Kom igen nu. Flipper. Ja. Jag ska plocka fram 90-talets timeout igen. Eller när det nu var. Men. Stick istället. Så ja. Kom igen, kom igen. Minst. Och frispark och lägg. De spelar bra härifrån. Precis. De 40% är inte lika bra. Nej. Det har varit så hela säsongen. För svårt att uppbygga. Det kan man ju lugnt säga. Det kan man lugnt säga. Man har tur. Förhoppningsvis kan man komma igång lite. Jag tycker att de... Oh my god. Självförtroende grejer att man sjunker för mycket eller brist på självförtroende. Och jag litar på att det är en taktik. Jag måste upp till mitt linje.
Oops, akta. Trixat så förbannat spelet. Det är jag. Så var jag snyggt. Kom igen. Nej! Gött är det. Det är inte rättvist, men det är ju spetskvalitet. Det är rättvist om man sätter sina chanser, va? Men försvaret är, det syns när de kommer upp, försvaret är inte lika säkert som övriga laget, men det är så många lag nu. De prioriterar offensiv mycket, tycker jag. De får vara lite gammal. Så jag kom igen nu bara. Ja, då fick de det. Det är gratis, kan inte säga på en prestation. Ja, ja, jättefin absolut. Jättefin passning och mål, men... Kom igen nu. Snyggt, kom igen. När de kommer i form så bör de inte ha så mycket boll. Kom igen bara. Oh, snyggt, nej. Jämnar ut så vi får se. Hoppas vi inte han har med sig någon Oddevall energi. Tjena, tjena! Jag tror säkert att
att den att det här anläggningen här är kanske det fick inte med på vidvinkeln ens. Nej, ja, ja, nej. Nej, jag kan flytta så det är lugnt, det är lugnt. Kan ta ett steg ner här igen så. Ja. Oops. Typ. Nu får vi. Ja. Det var ganska onödigt, men ja, kom igen nu. Kom igen nu. Man kommenterar inte så, så att det. Varför går du inte här när du markerar den här? Oh my god. Nej. Den kommer från honom. Jag ska antingen släppa den också, ta någon lite otur idag. Ja, det är ju så. Ja, det är ju så.
Men det är något fast nu. Så det är ju vart man kan. Jag har inte rätt att visa. Jag vill inte i alla fall. Ja, ja. Ja. Nu får de se vad det är för fel. Nu benägen att misstänka att det var offside när bollen gick, va? Men, ja, det var offside. Ja. Det var dåligt för öron på fyra. Men de läste ju inte att de kom upp i femman. Så de är inte bra i detta. Så de skulle ju... Ja, här är bilden. Hade de letat det i vissa så hade de ju sett för öron. Ja. Nu har de fått igen i femman ett av öron. Men det räckte ju inte. De hade ju velat ha så pass ut som det. Och sen... Ja, det är ju så konstigt för att de förlorar mot bottenlagarna och vinner mot topplagarna. Så det blir ju så avigt va. Det gör ju att vi kan hinna dem. Hade de vunnit mot bottenlagarna och ställa på, då har de ju varit en bit. Nu är det ju mest igen. Nu är det ju måste ju... Kör. Åh oh, nej. Bra anfall. Har två bra anfall ett mål. Ja. Eller ja, tre. Mm. De börjar föra upp bollen så är de igång. Det är spel på mig. Ja, det är fantastiskt. Ja, ja. Är det fast över dagen? Ja. Jaha. Men där är nu som är nu. Ja, Öjersjö då, men de har inget... Nej. Vi var ju ner, de var ju med som tränare, men vi blev ju för få killar till slut. Så det funkar inte bra. Och de gick många till tävlingar. Men de har också... Men de är mest yngre åldrar de har. Och sen har de ett A-lag i femman. Alltså... Det är Anders Svensson med och spelar i lag. Ja, just det. Det är han hemma. Ja, det är han hemma. Herregud, det är inte träningen du står läppsa på. Liksom, det är så högt. Ja, det har hållit att jag har en Mm-hmm.